Det här specialprogrammet av Hitfabriken ska handla om Christer Sandelin, men på ett sätt det aldrig handlat om honom förut. I den här serien program så hör du barn till kända musiker välja ut deras favoritlåtar med sin förälder. Och du ska för första gången få höra Christer Sandelins son Isak berätta om de låtar som han har starkast relation till från sin pappas stora produktion. Välkommen hit Isak. Tack snälla, kul att vara här. Hur gick du tillväga liksom nu för att välja låtar? Jag var tvungen att tänka lite extra på vilka jag skulle välja. För det finns ju en del låtar med en del olika grupper och bara han själv. Men de jag har valt fram betyder någonting speciellt för mig i alla fall. Spännande. Var det svårt? Ganska. Det var ganska många som jag var tvungen att stryka undan. Ja, exakt. Kul, vi ska alldeles strax få höra vilka låtar som du har valt. Välkommen till min pappa Christer Sandelin. Vi tar det från början. Konstnären, designern och musikern Christer Sandelin föddes i Stockholm 1961 och intresserade sig tidigt för musik. Som 18-åring är han med och bildar gruppen Freestyle ihop med bland annat Kayo, Gigi Hamilton och Tommy Ekman. Tillsammans är de också med i ungdomsfilmen G 1983. Och de får stora hits som Vill ha dig, Ögon som glittrar och den här låten. ...1983 splittras Freestyle och Gigi, Tommy och Christer bildar då en ny grupp, Style. Även Style når stora framgångar, till exempel på amerikanska danslistan med låten Telephone. Ett stort genombrott i Sverige får Style med låten som tar dem till en tredje plats i Melodifestivalen 1986. Låten som handlar om ett kärleksmöte mellan två människor ombord på båten i trafik mellan Storbritannien och Frankrike tar dem till en topplacering på Sveriges Radios lista Svensktoppen och Tracks och högst upp på singellistorna i Sverige, och i Norge hamnar de topp 10. Till och med Dramatenskådespelaren Ernst-Hugo Järregård gör en inspelning av låten i radioprogrammet Eldorado. All min rädsla försvann när du sakta tog min hand. Någonstans mellan Dover och Calais. Hur följer man då upp en sån framgång? Jo, Style ställer upp igen året efter med en ny låt i Melodifestivalen. Hand i hand når inte samma framgång och slutar på sjätte plats 1987. Gruppen fortsatte att nå framgångar på Trackslistan med ytterligare en handfull låtar och har fortsatt att släppa musik. 2003 försöker man sig dessutom på en comeback i Melodifestivalen. Bidraget Stay the Night tar sig vidare från sin deltävling men når inte till final. Vid sidan av grupperna har Christer också släppt musik under eget namn som soloartist. 1992 släpps plattan Till månen runt solen, där nästan alla texter skrevs av... Ja, du kanske känner igen rösten i introt här. God middag, det här är kapten som talar. Före start BVR fyll upp stolsryggarna och spänna fast säkerhetsbältena. Exakt, det var Jonas Gardell. Sandelin har också varit en flitig producent, inte bara åt sig själv, men till andra artister såsom Paul Rain, Anna Bok, Pernilla Wahlgren, A-Teens, Pandora, Lars Vegas Trio och Ronny och Ragge. Och systrarna Graf. ...1997 släpper han plattan Jag lever nu, där en lugnare och djupare sida av popidolen kan höras. Så som titelspåret Jag lever nu,
regnet och jag kan inte sova. Jag kan inte sova. Du håller mig vaken. 2010 sänds första säsongen av TV4:s tittarsuccé Så mycket bättre. Christer är med och många tittare oroas då över skicket på artisten som efter ett kraschat äktenskap visar upp vad som efteråt bekräftas av Christer som ett missbruk av sömntabletter. Efter inspelningarna checkar han in på ett behandlingshem efter vad han själv beskrivit varit en lång nedförsbacke till helvetet. Beroendet har haft sitt pris. Det sägs att kontakten mellan den forne parhästen Tommy Ekman är helt eller delvis bruten. Christer har själv sagt att det destruktiva beroendet har han ersatt med träning. Och på senare år har han mest blivit uppmärksammad för att ha uttryckt sin vilja att ha Jimmy Åkesson som statsminister. Christer har två barn. Paulina som föddes 1998 och Isak född år 2000. Och vad som nu kommer att bli Isaks första intervju någonsin har han valt ut de låtar från sin pappas stora musikskatt som han har närmast relation till och som gjorde hans pappa till en av Sveriges mest kända artister och låtskrivare. It's All Right By Me med Christer Sandelin. Men den här har du aldrig hört ens, Isak? Nej, aldrig. Jag är så förvånad att den spelades. Jag känner inte igen den alls. Men bra ju. Ja, jo. Jag har lite nya grejer. Det betyder också att du kan inte riktigt liksom hela din pappas liksom låtkatalog. Så. Nej, verkligen inte. Det, han visar mig fortfarande låtar ibland som till exempel bara finns på YouTube eller nya låtar som han har gjort som jag tycker är ja, rätt så bra ändå. Men vad betyder det? Så här, säger det egentligen att du inte är så intresserad egentligen av hans musik? Jag tror det blir så lite som att jag har lite varit för nära honom för att upptäcka mer. Så han har visat mig det jag ska höra. Mm. Lite så. Och sen resten har inte jag orkat titta själv. Nej. På något vis. Och nu sitter vi här på Södermalm. Ska du berätta lite var vi finns nu? Ja, vi sitter hos vår distributör. Eller min distributör. Som... Jag har en plats här på kontoret och jobbar nära med. Mm. Ja. Och det ska vi komma till, för du är ju också artist och släpper musik. Ja, exakt. Det stämmer. Det stämmer. Och det ska vi få höra lite längre fram i det här avsnittet om man är nyfiken på hur du låter. Jag tänkte att vi ska starta med att du ska få berätta om det första minne du har av din pappa, att han var liksom artist. Ja, jag har tänkt lite på det där faktiskt. Och jag tror faktiskt det första minnet var när vi var i Norge när han hade någon show där som han spelade under några veckor. Och första minnet jag har därifrån, det var för att vi satt på frukosten och då stod det i tidningen att Michael Jackson hade dött. Så det var väldigt starkt, liksom, det kommer jag verkligen ihåg. Och då kommer jag ihåg senare på den kvällen att han spelade. Där har vi satt i publiken. Så det är mitt första minne faktiskt. Gud, det där med att Michael Jackson dog, det är verkligen sådär, det kommer man ihåg, alla kommer ihåg nästan det. Exakt, man kommer verkligen ihåg det, så det är väldigt starkt. Men hur gammal är du här då? Oj, hur gammal kan jag ha varit? 11-12 kanske, någonstans där, jag kommer inte riktigt ihåg exakt. Men det är ganska sent att upptäcka att ens pappa inte jobbar på bank utan är liksom en känd artist. Ja, absolut. Det är det jag kommer ihåg starkast i alla fall. Så jag har lite svårt med kronologisk ordning om det var någonting efter där eller någonting innan. Kanske kommer ihåg, för jag kommer ihåg också när jag väl var väldigt liten att någon kom fram på stan och ville ta bild, liksom, typ putta bort mig lite. Så här, du ska inte vara med lite så. Det var ganska roligt nu, men då blev jag ganska rädd antar jag. Ja. Hur kändes det? Jag fattade väl inte, eller förstod väl inte så mycket vad som hände. Än att någon ville inte ta bild med mig, utan med min pappa då. Du är ju ganska ung fortfarande, du är 20. Även om du inte har lyssnat på hela pappas musikkatalog, har du lyssnat någonting på honom? Ja, det har jag väl ändå. Det mesta som folk känner igen känner jag också igen, eller jag har hört. Ja, vissa låtar har väldigt stor betydelse för mig faktiskt, vilket är kul. Nu när vi lyssnar på de här låtarna, tror du att de som lyssnar kommer få en annan bild av din pappa än vad kanske de flesta har?
Jag hoppas det. Eller inte en annan bild av min pappa, men en annan bild av låten kanske. Får jag hoppas. Ja, det tror jag. Vad har du och pappa för relation då? Vi har en bra relation. Alltså, musikmässigt så... han ger mig väldigt bra tips och sådär. Ibland sitter han med i studion när jag jobbar och så, men... Men många av tipsen han ger tycker jag låter liksom när han gjorde musik. Jag bara nej, du vet inte vad som gäller nu liksom. Ja, så att ibland får jag hålla tillbaka honom när han försöker komma in med sina 80-talsackord typ. Är han kvar i 80-talet, Christer? Ja, jag tycker det. Av 80-tal, 90, ja, absolut igen. Så han sitter med i studion ibland? Ja, ibland, inte så jätteofta, för jag blir så trött på honom ibland. Men, ja. Så kan det ju vara med föräldrar. Ja, så är det. Vi ska börja lyssna nu, tänker jag, på de låtar som du har valt ut. Har han fått vara med och välja förresten? Nej, jag har bett att jag ska vara med här. Han bara, ja, det låter roligt. Så här. Men han har ingen aning vilka låtar jag har valt. Spännande. Vi ska börja nu och lyssna på de här låtarna då som du har starkast relation till. Vi ska göra nedslag både 81, 85, 86, 87, 89, 92 men också 97. Det är en riktigt stor spännvidd kan man säga årsmässigt som du har valt. Ja, det tänkte jag inte på faktiskt alls. Men det är ju kul att det blev så. Ja. Och vi ska börja lugnt och försiktigt från plattan Från månen runt solen som gavs ut 1992. Varför börjar vi här? Den låten handlar om hur mina föräldrar träffades faktiskt på en rockkonsert i Västerås som även hörs i låten. Så den betyder väldigt mycket för mig. Jag kan tänka mig att den här måste betyda mycket för dig då, eftersom den handlar om dina föräldrar. Och den handlar ju om det här med att gå in i relationer med någon slags lugn. Mm, absolut. Det gör en ju lugn. Man får ta det lugnt och försiktigt så det blir bra. Är det någonting du har också tänkt på i liksom, dina relationer? Och så där? Nej, inte det kopplat till just den här låten. Men jag tycker det stämmer rätt så bra. Man får ta det lite lugnt och försiktigt. Ja, men det är hur. Och vad gör då att du liksom har fastnat och att du har valt den här? Liksom? Det var när väl var faktiskt min mamma som berättade att den handlade om det. Och det var inte alls, det kanske var 4 år sedan hon berättade det. Och bara, aha, ja, då var roligt. Typ det. Och då fick jag lite så här bilder i huvudet på hur de träffades med rockkonserten med pappas kompis Micke då, som även nämns i låten. Och han känner vi fortfarande. Så det var ganska fint faktiskt. Mm. Väldigt privat. Ja, absolut. Och min mamma, hon bodde i Västerås då. Sen sjunger ni om hur hon kom till Stockholm med tåget och hur han väntade i telefon och så vidare. Det är ganska roligt. Ja, telefoner används ju inte riktigt på samma sätt idag som ni gjorde då. Nej, exakt. Det ska vi återkomma till faktiskt, det här med telefoner. Den här låten, den är en ganska okänd låt. Jag tror att de flesta som hör det här nu kanske inte har hört den förut. Nej, det tror jag verkligen. Den är bara nog jag och min syster som har hört det kanske. Men så, ja. Är din syster på samma sätt som du, att hon kanske inte har hört så jättemycket av hans musik? Det tror jag absolut. Jag tror hon har nog hört mindre än vad jag har hört, om jag ska vara helt ärlig. Ja. En hel del saxofon i den här låten också. Gillar du sax? Ja, jag tycker det är ett häftigt instrument. Speciellt coolt när någon spelar in det på riktigt och inte samplar. Det blir en helt annan känsla i det, tycker jag. Och det här har någon spelat det på riktigt, så det är väldigt fint faktiskt. Tycker du som musiker att det här låter väldigt så här 90-tal? Eller kan du höra liksom att det är den typen av årtionde du kommer ifrån? Ja, absolut. Men jag tycker även den är... Håller måttet idag ändå, tycker jag.
jag lyssnar fortfarande på den. Jag blir inte trött på den. I alla fall. Skulle du säga att det liksom är en kvalitetsstämpel på musik? Att den håller? Delvis. Absolut. Men det finns ju fortfarande... Alltså, instrumenten utvecklas ju så pass snabbt. Väldigt stor skillnad på hur vi gör musik idag. Vi gjorde musik på 80-talet till exempel. Men bra musik på 80-talet är fortfarande bra musik idag. Om man säger ganska rakt på sak. Ja. Förutom när pappa då kommer med konstiga 80-talsackord. Ja, exakt. Det stämmer. Och nu ska vi gå vidare till en riktig popklassiker från 80-talet. Nu ska vi till 80-talet. Ja, kul. Många hävdar ju att den bästa musiken gjordes på 80-talet. Vad tycker du om det? Håller nästan med. Ja, tycker det är som mest äkta faktiskt. Och du har valt Det hon vill ha, som är också en av mina favoriter då från Christers låtkatalog. Den här popperlan, Det hon vill ha, kom alltså 1989. Varför valde du den här? Jag var tvungen att välja min absoluta favoritlåt. Och det är faktiskt den här. Och den påminner även väldigt mycket om min barndom. Eller jag tänker tillbaka på den när jag hör låten. Och det var nog den som spelades mest i hemmet. Så det har spelats lite Sandelin-musik hemma också? Ja, absolut. Det är första gången jag hör låtarna spelas som jag hemma när jag var liten. Ja, den här tänker jag tillbaka på när jag var liten. Och än idag fortfarande min favoritlåt. Och ändå så släpps den då 11 år innan du föds. Exakt, det är ganska komiskt faktiskt. Det är lite surrealistiskt. Ja, jo, absolut. Det är det. Jag tänker också då att på tal om att din pappa har varit så aktiv väldigt länge. Betyder det också att du borde vara uppväxt på studiegolv och sådär. Och varit med pappa mycket när han har spelat in. Inte alls så mycket. De var ju egentligen störst på 80-talet. Sen föddes jag 2000. Jag har faktiskt inte några minnen av att varit med i någon studio förutom att vi hade en hemmastudio när jag var liten och bodde på Djurgården. Då var jag med där. Men jag åkte aldrig med honom när han spelade in musik eller någonting. Var växte ditt musikintresse då? Pappa han har aldrig varit så här, du ska göra musik som jag liksom. Jag har spelat fotboll hela mitt liv. Och sen så började jag, kan jag varit kanske 15 när jag började spela lite gitarr typ själv. Och då började det växa mer och mer. Och jag tyckte det var roligt. Så att jag började producera när jag var 17. Är gitarr ditt huvudinstrument? Ja, jag kan spela. Jag är inte expert på något instrument, men jag kan spela helt okej gitarr, bas, piano, trummor också. Ja. Underbarn musikaliskt? Nej, det skulle jag inte säga. Hur har du lärt dig? Mig själv för det mesta. Jag har kollat mycket YouTube. Sen har jag bara testat mycket. Pappa han har absolut gett mig tips och så, men han säger själv att han är ingen expert på instrumenten, så att... nej, jag har nog lärt mig själv det mesta. Är du bättre musiker än pappa egentligen? Det är en väldigt svår fråga. Samhällsfråga? Jo, lite. Jag vet inte. Jag tycker vi har samma öra. Liksom. Både vi har samma musiksmak och vi gillar egentligen samma sak. Liksom. Mm. Man kan väl säga att många av Christers låtar har något slags kärlekstema. Den första hade ju det definitivt och den här också. Det blir ju en del musik som handlar om tjejer eller relationer liksom. Är det något som ligger nära till hands för dig också? Nej, inte alls. Faktiskt inte när jag skriver musik. Tänker inte så mycket på det han tänker på antagligen. Varför inte?
Jag vet faktiskt inte egentligen. Vad är dina inspirationskällor när du skriver musik? Jag försöker skriva själva musiken först. Instrumental då det mest, så långt jag kan. För att det, i min process på hur jag gör musik, så låter jag sen den instrumentalen tala till hur jag vill att texten ska formas och vad den ska handla om. Vad jag hört så pappa då, han skriver ofta texten först och sen är tvärtom. Och det är väl lite olika hur musiker till musiker gör, hur deras process är. Men att du är artist nu och jobbar med musik, det måste väl ändå på något sätt ha med pappa att göra, eller? Absolut, det kan man nog inte dölja på något vis. Att jag tror själva intresset måste ha kommit ifrån att han har lyssnat på otroligt mycket musik hemma. Och att jag, till skillnad från mina vänner, kan nog de flesta 80-talslåtarna som har gjorts och var stora då. Och det betyder bara att han har spelat dem så otroligt mycket. Den här hemmastudion ni hade hemma, när liksom tar du över den? Ja, vi flyttade ju från Djurgården. Och sen hade han ingen hemmastudio när vi flyttade därifrån. Men sen skapade jag en egen hemmastudio 2016. Och sen har den följt med till dit jag flyttat. Jag tänkte att vi ska kasta oss fram lite i tiden nu till 1997 och den lite mognare och också lite djupare plattan Jag lever nu. Och du har valt ut titelspåret från den och nu går vi lite mer i moll. Jag sover lugnt, jag vilar i din famn. Det känns så tryggt att du är här. Du har fått mig att förstå att det vi önskar oss, att det vi drömmer om kan vi få, om så bara för en stund. Jag lever nu, jag vill alltid vara ung. Att allt ska kännas nytt, precis som första gången. Från 1997, Jag lever nu med Christer Sandolin. Den är lite sorglig i tonen den här. Ja, det är absolut. Jag tycker det är faktiskt en om finaste låten jag har hört och alla låtar jag har hört i mitt liv. Wow. Ja. Vad är det i dig tror du som gör att du får den känslan? Vet du, min farfar gillade den här låten väldigt mycket. Och när han gick bort så spelades den på hans begravning. Och det var, det blir 3 år sedan nu ungefär. Och egentligen från då just den låten började verkligen sätta spår i mig. Vad känner du då när du hör den här? På något sätt blir jag lite ganska ödmjuk på något vis. Jag blir väldigt lugn också. Jag finner ett lugn i mig själv när jag hör låten. Och det är inte många låtar som jag gör det av faktiskt. Inte på det här sättet i alla fall. Tror du att det beror på att det också är att du har en sån personlig relation med låten? Eller hade du blivit lika berörd om det hade varit liksom någon annan? Nej, det hade jag faktiskt inte blivit. Det är min pappa som sjunger också. Den här gavs ut 1997 som sagt. Vad var din pappa i livet här tror du? 97, det är ett år innan min syster Paulina föddes. Vad gjorde han då? Jag såg en musikvideo. Musikvideon för Ögon som glittrar. Den musikvideon är från när de spelade live på Gröna Lund. Och det var tidigt 98. Att han var väl någonstans där och spela lite överallt. I den här låten så sjunger han också om att allting har ett slut. Passar ganska bra på en begravning, tänker jag. Ja, det är absolut. Det gör det. Och jag ska alltid vara ung, återkommer jag också i den här låten. Hur gammal är din pappa i sinnet, skulle du säga?
Det beror på. Ibland är han 10 år. Ibland är han 20. Antingen så är han så gammal som han är, eller så är han en tonåring. Ska jag säga så. Vad var han senast? Ja, senast. När vi gör musik, då blir han ofta som när han var en hungrig 20-åring. Liksom, och ville bara göra musik och bli helt galen nästan. Då är ni lika gamla. Ja, exakt. Och du som är ung då, på riktigt, vill du också alltid vara det? Nej, jag tycker det är kul att bli äldre och mogna och uppleva mer saker. Upptäcka mer saker, ska jag säga, om sig själv och om personer, om relationer och allt möjligt. Jag tycker det är en väldigt intressant process. Det låter lite konstigt, men att bli äldre tycker jag är väldigt kul i alla fall. Ja. Är det också något som du tror att dina kompisar också känner? Eller tycker du att du liksom står ut där med att vilja mogna och ha den här... Du verkar vara ganska mogen i dig själv och liksom, vilja hitta dig själv på något sätt. Ja, jag tycker det är väldigt viktigt. I alla fall för mig så har det varit väldigt viktigt att fokusera på ändå på sig själv en del. Jag kan gå in i olika så här modes som person. Så här. Ofta så är jag väldigt roligt när jag sitter ensam och gör musik. Men andra dagen så tycker jag det är tråkigt att vara ensam. Och då är jag ute med vänner och kanske gör musik. Eller ute och bara är med vänner. Så att jag switchar lite mellan de där två personligheterna. De du umgås med, är de också musiker ofta? Eller gör de helt andra saker? Nej, vissa gillar att göra musik. Alla gillar att lyssna på musik. Men de flesta gör något helt annat egentligen. Nu, Isak, har du valt en av hans absolut mest kändaste låtar. Och det här blir den första som du har valt med din pappa i gruppkonstellation. Och kanske en av de mest kända intron som än idag är väldigt lätt att känna igen. Svensk klassiker är ju detta. Helt otroligt. Vill ha dig med freestyle från 1981. Vad betyder den här för dig? Det betyder väldigt mycket, för att på många fester idag så spelas den fortfarande. Och alla sjunger med som de gjorde på 80-talet. Vilket är väldigt roligt. Och det händer utan att de vet vem du är eller vem det är som sjunger? Ja, gud, ibland blir jag ganska chockad när den spelas. Liksom. Bara, jag tycker det är ganska coolt faktiskt. Säger du någonting då? Ibland kanske jag säger det. Men det är inte riktigt min karaktär som person att ställa mig på ett bord och skrika att det här är min pappa. Liksom. Jag blir lite... Det är ganska häftigt att folk som är lika gammal som mig fortfarande sjunger om orden liksom, som är låten. Det är ganska roligt. Blir du stolt? Det blir jag absolut. Det betyder att det är en väldigt bra låt, att den fortfarande håller idag. Håller och håller, men att den fortfarande är bra idag. Och folk fortfarande gillar den. Väldigt roligt. Vad säger Christer om att de spelar den här på dina fester? Ja, ibland har jag filmat lite och visat. Han bara, vad roligt. Han tycker det är kul, men han har ju varit på större fester än vad jag har varit. Liksom, och sjungit den låten. Så att, han tycker det är kul att folk fortfarande lyssnar på den. Coolt att en så pass hyfsat gammal låt ändå lever vidare. Har du gjort någon textanalys här, Isak? Lite. Ingen riktig analys. Men det är ju ganska snuskig. Ja, jo, det är det ju. Det kan man, därför den fortfarande tycks om bland ungdomar. Exakt. Vill ha det möjligtvis med... Ja. Har du sjungit den själv någon gång? Nej, kanske mimat lite. Skulle du kunna? Jag kan hela texten, absolut. Men jag sjunger inte själv. Så att, nej, jag skulle inte ställa mig i duschen och sjunga liksom. Anledningen till att jag frågar är för att den här har ju samplats och gjorts många covers av. Drömhus har kanske gjort den kändaste. Finns det på kartan för dig? Skulle du någon gång kunna göra liksom covers på pappas låtar?
kanske någon remix jag har tänkt på faktiskt göra. I alla fall sno någon, ja, någon sample. Absolut, men... Det har blivit ganska stort, va? Jag tror det hade varit ganska coolt. Men det har inte hänt än. Men vi får se. Frågan är om det är den här låten då? Kanske, mycket möjligt. De här som har gjort cover på låten, finns det någon som du skulle vilja lyfta upp som har gjort en rättvisa, tycker du? Liksom? Och Drömhus, den blev rätt så stor också. Jag tycker den är bra, men den går mycket snabbare. De har hittat upp den. Det är väl också många som kanske inte vet att om man hör covern att det finns ett original där bakom. Nej, exakt. Ibland när folk spelar upp den låten och säger bara, här är så här riktigt bra. Då säger jag bara, ja, men jag tycker originalet är bättre faktiskt. och de bara, vad är originalet? Liksom, de vet inte om att det finns en riktig låt, eller inte riktigt, att det finns ett original bakom den remixen. Ja. Sen är den ju från 81 också, det är ju till och med innan jag föddes. Ja, exakt, den är ganska gammal. Vi var inne på det här med stolthet, känna stolthet. Finns det andra situationer där du liksom verkligen har känt dig liksom stolt över pappas musik eller så? Ja, absolut. Ibland, det är inte lika ofta nu, men ibland så kommer det fram folk på gatan och bara ger komplimang liksom om det han har gjort. Och då blir jag väldigt så här... Ja, vad roligt att min pappa gjort någonting som betyder ändå en del för de personerna. Komplimang då till honom? Eller till dig menar du? Nej, inte till mig. Till honom då. Hans musik och... Ja, och då blev jag faktiskt väldigt stolt. Du har ju gått i skolan och sådär. Har du gått igenom den helt obemärkt så att säga? Eller hur har det funkat? Ja, ganska mycket. Men det jag kommer ihåg en gång när jag gick i kanske 6-7 så hittade jag en av mina pappas skivor i typ lärarens skåp. Och jag bara, aha, det var ganska coolt. Var ju den där egentligen så på min skola. Så då blev jag väl ändå lite stolt. Ja, och ibland togs väl det upp då och då så här, på musiklektionerna. Då fick jag vara den som höll tempot på trummorna och så liksom. För att du skulle ha det i blodet då på något sätt? Ja, exakt. Jag blev så här designated survivor eller vad man säger. Var du bra på musiken i skolan? Vad hade du för betyg? Jag fick A. Ja. Men i grundskolan var inte det så himla svårt. Ja, inte för mig i alla fall. Det var alltså, jag skulle spela en låt på gitarr. Och det var inte så svårt faktiskt. Men det var kul att... om jag får vara lite så var jag ändå ganska bra på det i den åldern. Så att där fick jag sticka ut lite i alla fall. Så det var inte så många som kunde sitta och hålla tempot på trummorna. Liksom. Så det var ganska roligt faktiskt. Kul! Nu blir det en stor hit och delvis också ett nytt genombrott. Från Melodifestivalen 1986, Dover Calais, inte med freestyle utan med style. Det här är också en svensk klassiker, det är ju helt sjukt det här. Vad gör att du har fastnat för den här? Den här låten valde jag faktiskt för att den tänker jag mest på min barndom faktiskt. Alla tänker på min barndom, men den här låten tänker jag mest på min barndom. Det är för att du är 20 år nu. Ja, exakt. Men, jag tror det här kan vara bland de första jag hörde faktiskt. Jag för mig att pappa sa det. Att det är bland de första, i alla fall, han spelade för mig. Och vilket är väldigt kul faktiskt. Och det roliga med den här låten, jag visste inte att förrän kanske för några år sedan att det är Dover Calais, det är två olika platser. Liksom, det är en båt som åker emellan. På videon står de på den här båten. Då. Det
spela på någon ful finlandsfärja då. Ja, exakt, exakt. Men det är så med alla låtar. Jag upptäcker lite så här fun fact, om man säger, bland alla låtar hela tiden egentligen. Precis, jag var ju också ung när jag hörde den här första gången, och var nog precis som du att till att börja med var det mer en låttitel än en faktiska två fysiska liksom, geografiska platser. Exakt, exakt. Nu till den viktiga frågan, har du åkt mellan Dover, Kalle? Aldrig. Kanske ska göra det och sätta på den låten i öronen en gång. Det var ganska häftigt. Det måste du väl nästan? Ja, jag tror det. Får nog så fort corona släpper kanske. Men vad tycker du om låten då? Jag tycker den är väldigt bra faktiskt. Det är en väldigt lugn och fin låt. Jag tänker, du som musiker, vad har den här låten? Vad tror du att det var som gjorde att det här blev en så stor hit? Det är en bra ballad. En bra låt är en bra låt. Ja. Men du som 20-åring då, följer du Melodifestivalen? Nej, inte riktigt. Jag brukar kolla på finalerna eller sådär, men... Nej, egentligen inte. Vad har du för relation till programmet då? Krista var med där ett år. Ja. Flera år? Han var med flera år. Ja, ser jag. Så då var Kalle 86, Hand i hand 87. Och sen gjorde de ju en comeback också i början av 2000-talet. Just det. Ja, nu har jag sagt. Ja. När du var 3 år. Ja, jo, men det satt jag nog och kollade på, tror jag, och heja. Och sen 86, de har jag sett på repris faktiskt. Men det är ju väldigt roligt. Han var med där, va? Ja, men lite, ja, exakt. Jag var tvungen att tänka efter nu. Jag är inte riktigt med. Men Melodifestivalen är ju ett av de största liksom, musikaliska plattformarna som vi har i Sverige. Hade du själv kunnat tänka dig visa upp dig i det forumet? Ja, om jag skriver någon bra låt, absolut. Det är en artist som vill vara med där. Men det är inte något mål för mig egentligen, riktigt. Jag har aldrig tänkt på det, faktiskt. Men hade du själv velat vara liksom soloartist, visa upp dig som soloartist i det forumet? Nej. På dina låtar så sjunger du inte själv. Varför gör du inte det? Jag har aldrig börjat sjunga. Jag började göra musiken istället. Och jag vet inte om jag kan sjunga eller inte, men jag är nog rätt så för blyg för det. Ibland har jag liksom typ alltså viskat med i vissa låtar. Och då säger pappa, fan, du borde sjunga. Så jag bara, nej, det borde inte alls göra. Men det där är ju så typiskt att alla som är kanske lite mer blyga eller är den som följer med sin kompis till Idol Audition, det är de som är stjärnorna liksom. Ja, så kan det vara, absolut. Men jag tycker inte det känns bra egentligen. Men vem vet, kanske någon gång får jag feeling. Var kommer den här blygheten ifrån? Jag har alltid varit lite så här tillbakadragen och blyg som person. Var det kommer för? Jag vet inte. Man kan tänka sig kanske att det handlar lite om att jag hamnat, inte i en skugga, men så här att ja, det är min pappa och sen kommer jag där under. Men jag tror inte det, men vissa säger kanske det. Du blir till och med undanputtad vid fotograferingar. Ja, exakt. Men... Jag var betydligt mer blyg när jag var mindre. Men nu när jag blir äldre och mer självständig, jag måste säga, så tar jag lite mer plats kanske. Skönt, eller? Ja, absolut. Men jag har aldrig känt att jag varit i någon skugga till min pappa. Det har jag inte varit. Men kanske blir så utan att man tänker på det. Jag har läst att Christer själv har beskrivit sig nästan som motsatsen då. Alltså energisk och driven och kärleksfull har han också uttryckt. Är det något du skriver under på? Är han sån där? Ja, absolut. Han är ju väldigt extrovert och på. Liksom. Och man ser om man får någon idé i huvudet så bara boom, så här, lyser han upp och då ska han göra det. Liksom, och så där.
Och jag har fått lite av det också, att om jag får någon till exempel idé med musiken, då lyser jag upp också, då måste jag dit och göra det. Då kan jag inte vänta. För det är jag rädd för att glömma bort det, eller jag kan inte sitta still då. Hur många sådana här röstmemon har du på din telefon med olika melodier, slingor? Ja, det är en del faktiskt. Det är så fort man kommer på någonting så måste man spela in det så man inte tappar det. Och på tal om telefon, nu blir det en låt om att prata i telefon. Jag vet det sent, förlåt om jag väckte dig. Men jag kan inte få ro utan att höra din röst. Style med telefon från 1985, som också är inspelad på engelska då, som Telephone, som nådde stor framgång bland annat i USA. Vad är det här för låt? Varför valde den här? Det är en ganska rolig historia bakom den, gällande videon. Att den blir väldigt stor i USA också, som i Sverige. Då fick de en fråga om att spela in musikvideon i USA. Men det tyckte då de var väldigt jobbigt. Bara, nej, vi lägger de pengarna här i Sverige istället. Så de tackade nej till det erbjudandet att göra den i USA. Och då den producenten eller regissören som gjorde den videon gjorde då istället Take On Me med Aha, som idag är en av de mest igenkända musikvideorna genom tiderna. Otrolig klassiker. Verkligen. Och den musikvideon de valde att göra i Sverige blev då det året utnämnd till årets sämsta musikvideo. Så när jag fick höra den här historien så jag kunde inte sluta skratta. Då får man tänka att det här var ju då till och med innan Dori Calais musikvideo. Exakt. Så, men det var ingen riktig pris här, vårt sämsta, men det skrevs om det, liksom, att den var riktigt, riktigt dålig. Och det tycker jag också, jag har sett på den. Jag tycker det är ingen höjdare. För de som inte har sett den, kan du inte beskriva lite hur den ser ut? Jo, jag kan försöka. De är något, jag var länge sedan såg den, men de är något kontrollrum. Och de trycker på massa knappar. Sen försöker folk komma in i det kontrollrummet typ, och det hänger inte riktigt ihop, tycker jag. Alltså, ni får se på den. Den finns på YouTube. Kolla in den. Men du förstår så att säga att den fick den här utmärkelsen som sämst? Ja, absolut. Det tycker jag. De var inte så bra. De var inte alls bra. Och texten går ju då: vi längtar, vi älskar i telefon. Det känns ju ganska roligt, som att telefon var något nytt då, men det var ju liksom inte riktigt. Nej, exakt. Det är skumt. Tidsdokument, också roligt i nutid då, när telefonen har en sån otrolig central plats. Vad har du för relation till din telefon som ligger bredvid det här? Ja, den används otroligt mycket. Man kan ju göra så mycket liksom med telefoner idag. Jag sitter ju här och spelar in det här avsnittet med min telefon. Vad gör du med din? Vad kan du använda din telefon till typ i ditt jobb? Ja, alltså, det är egentligen det enda man behöver för att göra det mesta. Alltså, jag spelar in musik på den. Man kan ju jobba ifrån den. Men har du gjort någon låt på mobilen? Inte en hel låt, men jag har spelat in faktiskt sång, gitarr och piano. Och sen klippte ihop det i telefonen. Och sen spelade in det på riktigt, om man säger. Det här med att telefon på engelska blev en liksom en internationell framgång också. Har du intresserat dig någonting för det? Du som jobbar med musik idag, just den här internationella succén som det ändå blev. Den var på Billboard topp 100, vilket var väldigt coolt, tycker jag faktiskt. Men jag har inte så här läst så mycket om artiklar eller vad som skrevs då egentligen. Nej. Siktar du också dit? Är liksom Billboard ett mål för dig? Absolut, det var ju otroligt häftigt. Att hamna där är verkligen en milstolpe. Så att det var vad de flesta musiker siktar på som spelar in sång på internationellt språk, engelska. Kommer du hamna där? Hoppas det. Man kan hoppas och göra bra musik, så kommer det nog gå.
det här med att ha en känd förälder, det kan ju ha positiva fördelar, men det kan ju också vara jobbigt, tänker jag. Har du märkt några så här negativa konsekvenser? Något som har varit svårt med att ha en känd pappa? Just jag har som person inte fått några konsekvenser från andra personer. Men det skrivs inte bara bra om kändisar i tidningar och sådär. Så att ibland är det ganska jobbigt om det kommer ut något dåligt. Men jag direkt har inte påverkats av det. Lite så. Men kan inte du också påverkas av press och skriverier och så? Kan jag absolut göra. Som sagt, till min musik så har vi aldrig riktigt fokuserat på att gå ut att jag är Christer Sandelins son som också gör musik. Vi har valt att gå liksom runt det. Så därför har nog inte det påverkat så pass mycket. Men nu när folk hör det här så kanske folk kopplar det lite så. Men då hör man ju också att du är ju verkligen en egen person och gör egen musik också. Det ska vi återkomma till alldeles strax. Men har det varit liksom har det varit viktigt för dig att särskilja det du gör musikaliskt mot det liksom Christer gör? Ja, vi tänkte väldigt mycket på just det, hur vi ska hur jag ska synas som artist. Om jag ska vara då den här nya artisten Christer Sandelins son eller en ny artist egentligen som gör ny bra musik. Du blir förvånad att jag ens hade hittat dig. Ja, exakt. Sen fick jag höra att det var lättare än man tror att hitta personer. Det kallas Google. Exakt. Ja. Isak, vi beger oss till 1987 nu i den sista låten som du har valt ut. Och det hörs att vi är kvar i 80-talet nu. Empty Bed med Style då från 1987 som sagt. Varför valde du den här låten? Det är den enda jag valt som är på engelska. Och det är min favoritlåt på engelska. Jag tycker refrängen är riktigt bra. Alltså det, den här låten har jag faktiskt tänkt på att sampla. Framförallt, för jag tycker refrängen är riktigt, riktigt bra faktiskt. Men ska du göra det? Ja, jag ska försöka ge mig in på det. Absolut. Ja. Men då blir det nästan lite ofrånkomligt det här med att du är hans son. Ja, exakt. Det blir svårt. Men den här låten då, hur upptäckte du den? Jag tror jag hörde den första gången kanske för... Jag tror det var 3 år sedan då han spelade den. Och då fastnade jag för den. Tyckte den var riktigt, riktigt bra låt. De har gjort en del låtar på engelska. Men, ganska mycket på engelska, ja, tror jag. De har gjort en del på engelska. Men det här är min absolut favorit. Det här i alla fall. Empty Bed alltså från 87. Ska vi nämna, du får väl berätta lite vad pappa gör idag? Ja, absolut. Det är efter han slutade att göra musik med Style och han som ja, Christer Sandelin då, så började han att göra så här relaxation musik och chill out musik. Då i tidigt 2000-tal så gjorde han låtar för Buddha Bar, som är en skiva för alltså chill out låtar. Och sen gjorde han även låtar för två hotell, en i New York, W, och Dylan i Amsterdam. Och sen även två till hotell, Portexol och Splendido, som ligger på Mallorca. Och de gick väldigt bra liksom. De skivorna började säljas på flygplatser världen över. Och sen då 2015 så startade han då Savastino Music, en art, som ett skivbolag, och började släppa
sån här chill out musik på Spotify. Och då tog det fart där. Och idag så jobbar jag även med det. Och vi har släppt ungefär 2500 låtar och över 2 miljarder streams på Spotify bara. Ett ögonblick här. 2500 låtar? Ja, exakt. Under hur många år? Sen 2015. Hur många låtar är det per dag liksom? Vi släpper ungefär 8 låtar i veckan än idag. Men de här 2500 låtarna är inte gjorda av bara pappa. Det är 6 andra producenter som ligger bakom. Ja. Så det är 6 andra producenter och kompisar till pappa som var med på det här från 2015. Ja, exakt. Vad kallar han sig? Har han ett nytt artistnamn? Eller vad kan man hitta det här? Det är, vårt skivbolag heter nu Chill Me. Det är Chill M-I. Och de här 2500 låtarna är uppdelade på 250 fiktiva artister. Så det är ungefär 6 producenter som är uppdelade på, som har typ 10-20 artister var på Spotify som de producerar ut. Hur fan funkar det här nu då? Fiktiva artister? Ja, nej men exakt, det är påhittade artister på Spotify. Till exempel vi har en artist som heter Deep Divers, som är riktigt bra, och det är bara ett påhittat namn och en påhittad bakgrund till den artisten. Som att den artisten handlar om två dykare som kommer från Australien, och deras musik beskriver hur de typ mår under vattnet när de dyker. Sådana här små stories har vi hittat på till de här 250 artisterna. Och de speglar inte på vilken producent det är bakom. Det är lite svårt. Hur har man också skapat då fiktiva bilder på dem och sådär? Exakt. Det är inga producenter med på någon av bilderna som finns där ute. Men de här dykarna, vi slänger upp en bild på dem på Hitfabrikens Instagram så man får se hur de här fiktiva dykarna ser ut. Det är jättespännande ju. Men vad är det här? Är det här något jag har missat? Brukar man göra så här? Vad är det här för typ av marknad? Det växte ju med... Det här bolaget skapades i första hand till att försörja Spotifys spellistor. För 2015... Då hade inte Spotify kommit lika långt som de kommit idag. Det var ju från då den raketen bara började flyga. Så att vi fick i princip uppdrag ifrån Spotify. Eller fick inte riktigt uppdrag, men att göra sån här typ av musik till deras nya spellister. Och då började vi göra det. Och då gick det väldigt bra, så vi fortsatte. Ja, men jätteintressant att höra. Jag tror inte så många känner till hur det kan gå till. Till exempel då när man gör chill out musik och får hur många miljarder streams? 2 miljarder. Det är sjukt. Är det mycket pengar i det här också då? Ja, du tjänar ungefär 6 öre per stream. Mm. Aha. Vad blir det då? Vad hade du matte, Isak? Ja, det får man räkna kanske. Men det här är liksom din och hans liksom heltidsförsörjning idag kan man säga. Ja, jag blev mer involverad för... Jag började jobba med det här också för ungefär 2 år sedan. Mm. Och idag så är det... Jag som har hand om det här företaget och driver det. För han orkar inte mer. För vi har börjat med en ny grej som vi har skapat egna spellistor. Där vi lägger in vår egna musik och marknadsför de här spellistorna. För att samla publik till oss. Marknadsför dem, vad heter de? Vad hittar man det här? Det är vårt varumärke som heter Chill Me. Och vi finns på Instagram, Spotify, överallt. Och ja, det är bara att söka där så kommer vi upp Chill Me Music. Bra. Din musik då, du kallar dig själv för Isak Elton som artist. Var kommer det namnet ifrån? Det är mitt mellannamn. Isak Elton Sandelin heter jag. Varför inte Sandelin? Nej, det blir för långt. I början när det var pappa som kom på det namnet. Ja, delvis när jag föddes kom på det namnet och har det som artistnamn kom på. På något sätt, jag vet inte varför, men jag skämdes lite över Elton i början. Jag vet inte varför. Men fint ju. Nu tycker jag det är ascoolt. Mm. Men jag skämdes över i början, så jag ville inte ha det riktigt som mitt artistnamn. Mm. Men sen så
övertalade han mig och gick med på det. Och jag tycker det är ascoolt namn faktiskt. Men kan man höra i din musik att det finns något sandelinskt där? Det tror jag inte. Då ska man hitta på det själv liksom. Men nej, det är nog inget. Nej, det tror jag inte. Jag som ser Isak nu, du såg ut på det lite som att du vill inte att det ska vara så heller. Nej, jag vet inte riktigt om man kan höra det i min musik. För att han har inte varit så jätte... Jag vill att göra det så mycket själv som möjligt egentligen. Det ska vara... Grunden ska vara mina idéer och så, men han ska vara där och tycka till och finslipa och kanske ge några enstaka tips. Och vi ska höra en av dina låtar som det har gått allra bäst för. Berätta lite om Bottom of the Sea. Ja, den släppte jag 2016, sen 2016. Och det gick väldigt bra. Jag kom med på topp viral 50 i Sverige. Där stack den iväg och då har vi en stream av 12 miljoner tror jag, 11 miljoner. Vad gör liksom framgången med dig? Alltså att man blir spelad, streamad mycket? Inte alls så mycket. Jag har inte sett mig som någon kändis direkt. För, alltså, de flesta av mina streams kommer från USA. Och det är ganska roligt för vissa av mina kompisar som varit där i USA har varit på typ fester. Så har den spelats på liksom, fester där och sagt att det här är min kompis från Sverige. Och de har filmat det och det var väldigt roligt faktiskt att se. Ungefär som du filmar vill ha dig i fester. Ja, men nästan så. Så det, då blir jag väldigt, väldigt glad faktiskt när jag ser sånt. Men du har inte varit där och spelat någonting? Nej, jag har inte spelat något live på någon riktig fest eller festival. Jag har spelat på många, inte många, men jag har spelat på kanske 3 hemmafester. Bara för skojs skull. Nu när vi spelade in det här så var det bara igår som nyheten kom att Globen skulle byta namn till Avicii Arena. Vad tycker du om det? Jag tycker det är väldigt bra. Det är en väldigt fin gest och en väldigt bra tanke bakom att lyfta upp den viktiga frågan om psykisk ohälsa. Så jag tycker det är väldigt bra faktiskt. Lyssnat på själv mycket på Avicii eller? Väldigt mycket. Han har ju varit min toppartist på Spotify sedan 2014. Förebild också? Eller? Självklart, absolut. Det är en otroligt duktig musiker. Träffat honom? Aldrig. Jag önskar att jag hann göra det, men tyvärr gick inte det. Det är otroligt tragiskt. Ja, jag såg honom en gång. Jag vågade inte gå fram och ta bild. Han har precis handlat på typ Ica på Östermalmstorg. Men jag vågade inte gå fram. Ja. Kommer du alltid ångra nu? Det kommer jag alltid ångra, absolut. Ja. Isak, superkul att ha träffat dig och fått höra dina favoritlåtar. Men också fått höra lite av vad du gör. Hur var den här upplevelsen för dig? Jag var otroligt nervös innan. Men det släppte efter ett tag. Men mina tankar har gått så mycket fram och tillbaka om så här, okej, varför är jag nervös? Jag ska prata om saker jag vet. Liksom det är inget prov, så här, det är inget glosförhör. Så att, nej, men det var jätteroligt. Jätteroligt faktiskt. Är det här den första intervjun du gör? Ja, allra första. Coolt, bra jobbat. Och du som lyssnar på det här, in och skriv e-post till fabrikspost@gmail.com om du vill komma i kontakt med Hitfabriken på något sätt. Kanske önska framtida gäster. Du har hört min pappa Christer Sandelin i en inspelning från Södermalm i Stockholm producerad av mig, Fredrik Rahlstrand. Gillade du det här programmet? Då finns det fler i samma serie att hitta i det här flödet och på min YouTube-sida där jag heter Fredrik Rahlstrand. Där finns till exempel min mamma Anna Bok och min pappa Ted Gärdestad. Återigen Isak, stort tack för att du var med. Tack själv. Hälsa pappa. Det ska jag.